Hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Lego Star Wars The Skywalker Saga här på min kanal. Och idag ska vi köra där vi de grejerna vi köpte. Defeat the Mauler in less 10 minutes force pushed of the wallway. Okej, ja. Free play. Under 10 minuter. Kanske blir lite jobbigt, jag vet inte. Som sagt, märker vi. Du. Vi ska bara vänta och vänta och vänta. Det är gamla vanliga, som sagt. Ja. Och sen gör vi så. Allt vi kan skippa, det skippar vi. Som sagt. Bra. Jag är osäker om vi har gjort allt vi All hail Empress Halsey. Oj. Åh, jag var inte tillräckligt snabb. Och sen gör man bam. Och sen okej, B. Och sen så ja, precis. Och sen väntar vi. We have company. Oj. Ja. Och sen då. Så där. Där var allt klart tydligen. Oh, där är någonting. Ja, precis. Ja, där borta har vi en sån. Ja, bra där. Ja, tackar vi för. Sen... där är den och tyckte jag så. Oh, där borta har vi en. Nej, det var dumt. Så vi behöver på ett eller annat wise. Så vi går hitåt då. Jag tror nämligen inte. Oops. Vi har klarat det. Vänta. Vad har vi där? Okej. Vi kan faktiskt ta han då. Så. Så. Fast. Vänta. Nej. Jo. Vi tar då Ray på dig. Sen har vi dig där. Ja. Sen går vi då hitåt. Bank. Och sen. Så. En av 5. Vad är det igen? hända nu? Bank 2 av 5. Nej, fel håll. Är det inte ens... Mhm. Och sen... Bonk. Där har vi den. Hur många har vi då? 2. Inte godkänt egentligen, men... Nej, vi ska... vi måste upp. Det här... Där har vi en. Om man... Snälla säg att den... Där är en. Men... Va? Varför stannar människan kvar? Vad har vi? Ja, vi tar dig då. Ja. Nej. Okej. Nu wastar vi massa tid. Jag vet. Men... det var... Wow. Vad nära det var. Men det är ju som sagt bara för att vi vill ha... dessa jäkla... dammsuga liknande grejerna. Så. Får vi hoppas att inte har missat någon där nere. Men här uppe vet jag ska finnas ett par. Där är du. Ska vara någon... Detta håller. Eller jag är helt ute och cyklar nu. Japp. Där är vi tydligen. Börd. Ja, det har dock snart gått 10 minuter. Se. Okej, men... Det där borta var någon, va? Vet ej. Så. Bank. Och bam. Ja. Och så hoppar man. Bank. Bam. Precis. Vi ska dit. Hallå? Jaha, nu så. He's playing with us. Come on, we mustn't let him get away. Där borta kan vara en. Nu tar vi oss dit. Jo, via denna. Nej. Jo. Nej. Nu tar vi oss ditåt då. Det är nästa fråga där. Här har vi en barnvej. Hej. Åh, gud. Åh, hej. Ja, men hoppa. Ja. Ja. Sen. Eller så. Ingenting här. Men. Ja, det är bra. By the way. Där. Ska väl ändå vara. Någonting har jag för mig. Mm. Och sen. Nej. Nu tappade vi oss. Men. Jag råkar komma åt byta karaktärgubbsknappen. Här. Ingenting. Yes. Kan finnas någonting där uppe. Men denna, vad ska denna då? Den ska dit. Okej. Nej men, sluta med det där. Så. Vi ska över på andra sidan nu. Och sen. Ingenting häråt. Ingenting där. Ja, då är det uppe. Eller. Nej, denna går inte uppåt, eller? Det märker vi. Jo, den går uppåt, tack. Jag blev lite osäker nu. Om denna. Där är han. Nej. Det är då 4. Och där borta. Yes, då ska vi ner igen. Sen wii, bonk. Då är vi här. Då ska vi upp. Åh gud. Du. Så. Sen ska vi upp här. Snälla, åk upp. Ja, usch. Annars hade det varit lite jobbigt läge där faktiskt. Om den inte hade gått uppåt. Vänta tid. Ja. Då har vi det i alla fall. Ja, och sen ska vi ner här. Jaha. Någon. Nej. Ja. Jag hinner inte ens se vad som händer liksom. Det händer nämligen väldigt mycket på en och samma gång. Sen var det detta, ja precis. Ja men, lyft skiten. Ja, tack. Och sen lyfter vi på den. Men, in. Nej. Så, tack. Oj. Nej. Och så. Ja, det var fan sån. Sen gul, blå, röd ska då få till röd. Blå ska då till blå. För att då öppna. Ja, precis. Nej, nej. Det var inte ens där jag ville ha den, så. Sen vill vi ha grön. Grön ska till grön. Blå ska tillbaks till sin plats, så. Tack. Upp. Okej, fel knapp. Som vanligt där, ja. Så. Och sen håller vi. Jag tror tyvärr inte vi klarar den under 10 minuter. Det märker vi strax, va? Eller? Ja. Bam. Da-da-do. Nej, force out complete man run. Vad sa vi? Var det här? Nej, det var här, va? Och sen var det level challenge episode 1. Force out. 5 draw over the... Ja. Men nej, nu då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bara tummen upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får ha så pass länge. Ja då.